jag blev bara, åh du har sån härlig chokladfärg. Ja, jag vet, men det har du också. Va? Ja, det finns ju vit choklad. Ja. Så sen hamnar man i absurda situationer ibland fast man inte vill. Eller det är liksom bara så det blir. Jag var på ett läkarbesök för ett tag sedan. De trodde jag hade något klaffel och följt mitt hjärta. Det hade jag inte, jag är helt frisk. Men det visste jag inte då. Jag går dit och lägger mig helt på en brits där. Han fäller upp liksom ryggstödet och drar ut en skiva under min vänstra tutte utan att säga något. Mitt tutte. Jag håller där ingen än, tyckte jag. Jag var lite glad, så det var trevligt. Och då står han på en sån här gelé på mig och sånt. Gud vad jag sabbade stämningen nu. Gud vad tråkigt på mig. Jag vill bara kolla det. Ja men kör på. När man får slänga på sina geléer på ditt hjärta så bara kolla på mig. Så att i världen man kommer ifrån så ser vi precis likadana ut på insidan. Vilken idiot. Vad jag önskar att jag hade gjort, jag vågar aldrig göra det, men vad jag önskar att jag hade gjort, det här var att jag hade gett honom en punkspark och bara så skulle jag sagt att tänk att oavsett var i världen man kommer ifrån så gör det precis lika ont som en punkspark. Det här är skönt så här, vi vågar inte. Men innan jag började stand-up, jag var till vården som undersköterska och jag menar, som vi pratade om innan, det här går på anställningsintervju, ser ut som man gör, jag heter Marika Carlsson, de förväntar sig en blond och blåig Marika Carlsson, men det är inte hon som kommer, det är jag som kommer, så de blir jättestressade och det första de säger är: välkommen, vart kommer du ifrån? Jag kommer från Malmö. Du talar väldigt bra svenska. Och det måste jag säga att det är nog kul att höra som skåning att man kan alltså förstå det överallt i Sverige. Hon bara, ja, på den här avdelningen lagar vi mat åt de boende. Kan du laga mat? Ja, jag kan laga vanlig svensk husmanskost. Ja, vi tycker inte om starkt kryddad mat. Kan du berätta lite om dig själv? Alltså, vad ska man svara på en sån fråga? Jag är 30 arbetslös och ångest. Skånska, du, grejen är den att eftersom jag ser ut som jag gör hela tiden. Och sen är det väldigt bra om det finns någonstans här ute där jag kan parkera mina kameler på morgonen. Så jag fick ingen jobb där. Ingen humor den tanten. Utan sen fick jag jobb på svenska UNICEF i Göteborg. Det låter väl tromt, va? Fy fan vad tråkigt det var. Det var en liten skitbutik och det enda vi sålde där inne det var julkort. Det första man ser när man öppnar dörren är julkort. Ändå kom det in hela dagarna så här fina paranta damer och bara: ursäkta mig! Var har ni årets kollektion av julkort? Ja du, de står där rakt framför dig. Ja tack så mycket! Så går hon så kommer nästa och bara: ursäkta mig! Var har ni årets kollektion av julkort? De står där rakt framför dig. Snäll på hela dagarna, jag blir tokig. De slutar bara. Sista kärringen kom in med samma tjatiga fråga. Vad ursäkta mig? Vad då ska vi få några julkort? Då kan jag säga att sådana lägen så är jag rätt nöjd med att jag ser ut som jag gör. För då svarar jag bara: jag förstår inte. Och men jag fick jobb till allt slut inom vården. Jag tycker det är bra om jag jobbar där. Är någon här som jobbar inom vården? En liten stackare. Ja men tills väl, det som var absolut bäst med att jobba där tyckte jag, det var att man skulle klaga fler män hur mycket man vill, för det var inte där. Det kunde vara precis vad som helst, ett dörrhandtag som var trasigt, då hör man en kommentar som: ja det måste vara en karl som gjort detta. Eller en säng som var dåligt bära: ja det måste vara en karl som gjort detta. Och sen blev Annika gravid: ja det måste vara en karl. Och det var det också. Nu dansar de upp, shit vi är så duktiga dansarna. Helt för att man kastar mig ut, bara det ser ut till lag. Fick man säga så eller? Oj, vad det blev känsligt här nu. Vem har tål att tassa på? Okej. Men det är spännande att vara här. Det är en hel del män också, så det är väldigt trevligt. Jag är nämligen singel. Hur har vi det? Har vi någon singelkille att applådera nu? Vi har två desperata. Du är riktigt desperat där borta. Ja, där vill jag uppträdde med en manlig kollega för ett tag sedan. Det var mer en sån här liksom, pubmiljö.
då snackade de det på scen, en bägge två att vi var singlar. Då sa vi att nu efteråt så ställde oss i baren, så kom det uppraggade en massa unga, snygga, välsvarade människor. Till honom kom fram unga, snygga tjejer och bara, vi tyckte det var jättebra. Vilka kommer fram till mig, fulla medelålders män och bara, ska vi knulla? Bara, nej, så säger man inte, eller hur? Nej, och jag bara, nej, så går han, så kommer nästa och bara, ska vi knulla? Jag bara, nej, tredje kommer fram, ska vi knulla? Jag bara, nej, det står två stycken där borta som är väldigt sugna.